Det är väl en Saab V4 det här, va? Så där hör vi varann. Man får micken ganska nära munnen. Ja, ja, där var jag någonstans. Fly on the wing, I be jag hade kratta i alla fall, det ser ju bra ut. Kallaxtornet från Sigurd David Erik önskar klarering i norra delen av TMA 4000 fot. Sigurd David Erik är klar norra delen av TMA 4000 fot eller där under. Tack för det, klart i norra TMA 4000 minus Sigurd David Erik. Vi stiger uppåt lite grann så vi får lite höjd. Ja, då får vi se vad som händer där. You saw it little by little. What about common sense? Vi kan ju testa att göra en liten brandsväng. Ja, då blir det någon liten G-kraft. Ja, okej. Okay. Ja. Jag får säga till om det börjar kännas. Filmar du nu, Martin? Jag filmar. Ja, bra. Nu ska vi svänga kraftigt. Precis. Vi börjar väl göra en liten sväng hitåt då. Kom och trycka på lite grann. Och där börjar jag trycka. Oj! Hur känns det? Ja, det... Ja! Det är väl ungefär 2G det här. Gud, vad härligt! Vad ska vi hitta på mer? Man kan göra en...
börjar kittla lite i magen också. Jag går upp lite så här. Ingen som mår dåligt. Nej, det går bra. Det går bra. Med pedalerna så ändrar man ju längst bak sidrodret. Om jag trycker vänster pedal så åker den inte så. Trycker jag höger så åker den inte så. Och med den här så ändrar man i det här planet. Sen i sväng då så får man kombinera det där så att man vrider ratten då, till exempel högersväng, vrider ratten åt höger och samtidigt trycker lite på höger pedal så här. Så, nu får du ta över här. Vad gör du? Det är bara att pröva svänga lite grann. Vänta då, nu ska vi filma. Den går ju rakt. Ja. Hur går det, kapten Björnström? Det går bra. Ja. Boeing 737 här. Precis. Var inte det förbjudet, Boeing 737? Ja, just det. Det var lite problem med den nya maskinen. Om jag svänger vänster nu. Ja. Då går den bara vänster, ja. Ja. Vad härligt. Och så höjer man och sänker och drar mot dig så stiger planet och skjuter du ifrån dig så sjunker man. Där ja. Ja. Again.